Stora förändringar. Ja. Det här är nya Socomi Guide 17. Socomi Guide 17 väger 267 gram i herr och 232 gram i dam. Den har en stackhöjd på 36 mm i hälen och 30 mm i framfoten, vilket ger 6 mm dropp. Sixten, det här känns ju som en jättestor uppdatering. Ja. Mellansulan ser helt annorlunda ut. Vad är det som har hänt? Ja, men här har Socomi verkligen tagit ett nytt grepp på Socomi Guide-serien. Ja. Det här är ju en serie som har funnits ganska länge och här ser vi en stor uppdatering. Ja. Den ser ju inte alls ut som en ride som den tidigare var liksom syskon med, kan jag säga. Nej, exakt. Tidigare så har ju de varit väldigt lika och det har varit stabilitet och neutral. Ja. Här har man ju valt att gå lite skilda vägar, kan man säga. Det är fortfarande en stabilitetssko, men man har gjort stabiliteten på ett annat sätt. Här har ju Socomi gjort om sulan helt. Mm. Man har ju dels lagt till lite stack, men man har också breddat skon rejält. Ja, den har ju fått en väldigt bred midja. Ja. Och det här är ju intentionellt. Man har gjort det med flit. Det här är ju för att skapa mer stabilitet helt enkelt. Större fotavtryck gör ju att du får ett lite stadigare löpsteg. Ja. Sen så har man ju också dragit upp sidewallsen på den här skon. Precis. Man har dragit upp sulan på sidan. Precis, man är ju ganska nedbäddad i skon. Ja, den exakt. Ser ju väldigt tjock ut, men mycket är ju stöd runt foten också. Och det här känner man ju verkligen när man testar den. Att man känner sig väldigt omfamnad av skon. Det känns väldigt stadigt. Man är fastlåst. Ja, precis. Ovandelen då? Vad har hänt här? Jo, men dels har man ju lagt en ny mesh på ovandelen. Mm. Sen så har man ju också breddat den lite grann. Och det tyckte jag man märkte väldigt tydligt när man testade den. Att den känns väldigt... den känns lite mer rymlig. Den känns lite... Ja, man ser ju att den är ganska rak här också. Ja, och det här är någonting jag gillar väldigt mycket. Förra versionen tyckte jag var lite spetsig fram i tårna. Mm. Här har man gjort det lite rakare på insidan. Det gör att jag tycker i alla fall att jag får en mycket skönare passform. Ja, det är bra för många fötter att kunna flexa ut. Exakt. Ja, så länge skon sitter bra. Och det gör den på mig i alla fall. Ja. Jag har ju lite smalare fot. På mig sitter den bra med lite rymligare känsla. Mm. Hur känns den för dig? Ja, jag som har lite bredare fot sitter superbra faktiskt. Det är liksom den som gjuten på min fot. Ja. Så att ja, jag gillar också innersulan då, tycker jag, gillar jag lite extra på Socomi. Den har också, som flera andra modeller då, det här Powerround Plus-materialet. Exakt. Så det ger ju en lite mjukare instegskänsla direkt och lite mer studs, kan man också säga. Lite lyxigare. Exakt. Så det är en väldigt bra detalj. Det man har gjort här med mellansulan också, det är ju att man har lagt till en lite mer rockersula, alltså en lite rullsula. Ja. Den är ju lite rundad nu, det kan man ju se här. Precis. Och det gör ju att man får en väldigt skön genomgång i steget. Ja. Jag tyckte att den här var väldigt smooth, väldigt len när man sprang. Ja, första stegen du tog, då var jag med. Då tyckte du att du träffar väldigt bra i steget. Liksom. Ja, men jag var förvånad hur mycket jag gillade den här. Ja. Det var inte det jag förväntade mig riktigt. Nej. Det här var faktiskt överraskande bra, tycker jag. Ja. Jag gillar ju också den här lite mer avskalade yttersulan. Ja, just det. Mm. Den är ganska exponerad här, EVA. Det är så här lite rubberized EVA. Exakt. Så att det är slitsula just bara på de här orangea delarna där man nöter lite extra. Men sen har man ganska öppet så här. Ja, och det kanske inte är den bästa terrängskon då, men nej, den funkar utmärkt på vägar, på grus. Jag gillar ju att den blir ganska tyst. Ja. Så att det känns alltid bra när man inte låter så mycket. Nej, exakt. Det blir inte den här typen av sula. Känslan av att man liksom slår ner skon lite i backen. Mm. Mm. Det blir lite mjukare första touch. Så. När ska man springa i den här skon då, Sixten? Det här är ju en klassisk distanssko. Ja. Den här funkar utmärkt på daglig träning, långpass. Långpass tror jag också. Långpass tror jag. Jag har inte sprungit någon långpass i den, men jag gissar att den... Just att den är lite stadigare. Mm. Jag tycker det är viktigt att nämna här att den är lite stadigare. Den känns fortfarande väldigt stöttande, tycker jag. Ja. Jag får lite mer hålfotstöd i den. Men samtidigt så tror jag att en person som har tidigare sprungit i ride eller som har testat kanske en Clifton skulle kunna köra i den här och älska den. Ja. Stabiliteten blir liksom inte för mycket.